När mänskligheten faller, när nationer och myndigheter kollapsar, återstår till slut bara det mest grundläggande mänskliga bandet, familjen. Medan världen brinner efter röda pestens härjningar går fyra mäktiga familjer, dynastier inom finans och industri, samman i en allians för att överleva världens undergång. De fyra ätterna von Rhin, Vigg, Morgonstjärna och Skarprättare kallar sitt förbund Elysium, den eviga vårens ängar. Djupt nere i urberget ska de övervintra den långa atomvintern. Den första enklaven döps till Elysium 1, hem till 10 000 själar. Det är inget simpelt skyddsrum. Ätternas ledare ser enklaven som mänsklighetens ark, fröet till en ny civilisation. De finner inspiration i historien, i det sena 1800-talets arkitektur och estetik. Alla invånare tillhör inte ätterna. För att försörja de rika och mäktiga behövs arméer av arbetare och tjänstepersonal handplockade från familjernas otaliga bolag och dotterbolag. Tryggheten i djupet varar inte för alltid. Misstron mellan Elysium och andra titanmakter växer. När de till slut skickar sina robotarméer mot varandra blir följderna förödande. De flesta av Elysium-enklaverna går under. Elysium 1 blir skadat och isolerat. En ensam utpost i ett hav av tyst undergång. Årtionden går. Trots sin prakt är enklaven ett människans råttbo, en förgylld fånghåla. I dunkla salar gror oro och misstänksamhet. Ett vänder sig mot ett, knivar slipas i mörkret. Enklavens arbetare som knegat år ut och år in av tacksamhet mot ätterna för att ha rättats undan katastrofen börjar ifrågasätta sina herrar. Efter en våldsam uppgörelse beslutar ätternas ledare att inrätta enheter av rättskipare med befogenhet att slå till hårt mot allt som hotar lag och ordning. Du är en av dessa rättskipare. Det är din uppgift att utreda brott mot enklavens lagar och oskadliggöra alla hot mot enklaven. Men glöm aldrig att din starkaste lojalitet alltid är mot din ett. Enklaven förfaller och du måste kämpa för att just din familj vinner makt och inflytande över de tynande resurser som finns kvar. Ni är undergångens sanna arvtagare. När mänskligheten en dag sätter sin fot på markytan igen är det din ett som ska leda vägen in i gryningen. Din familj.